frukost och jag ser ut som fan och det blir liksom fan för att det ser i färg någonting. Ja, så detta är One World Trade Center. Så kolla vad jävla ut det är. Fan är det, zoomar det. Detta är minnesplats. Det var skrivit alla namn där eller? Det gamla tummetum. Ja, det finns två minnesplatser. Här var Pentagons minnesplats. Där de har tagit en film. You had one job. Klockan är 6 typ. På väg tillbaka till hotellet. Eller Åsret då. Jag har ingen anledning. Det är inte så mycket mer då. 7-11. Dag 8. Oj. Oh. Idag ska vi se Empire State Building. Men det är väl det någon annan alltså? Damn, det är bra utsikt där uppe alltså. Och vad är det för kaos? Jag behöver en sån här i mitt liv alltså. Ja, kolla hur högt det är nu då. Det är skithögt. Ryggen så. Så åker du. Vad är det? Exakt innan man skulle. Hej, mannen. 7-11. Hej då rummet. Hej då. Så då, ja, nej, alltså jag orkade inte filma på flygen för det blev försenat och en massa skit, jag orkade inte filma liksom. Så det är därför man, det är lite osammanhängande. Men, och så filmar jag ju bak här. Alltså jag sitter och redigerar här nu. Och då sitter jag ju här och filmar på att det är en tom bagagelucka. Och det är ju därför som det kommer en hål eller något och det är ju för att så här, väskorna blev fast, eller så här, de vet inte fan vad som hände, men de fastnade i Berlin eller något. Så vi fick dem typ efter några dagar, så det var nog det jag ville påpeka med det. Ja, men detta blir slutet på vloggen. För jag gjorde inte avslut då, jag var så jävla trött, så jag tänkte göra det nu. Så, här då.